står jag här med Agneta Eriksson, mångårig S-politiker i Malmö. Numera sitter du enbart som ledamot i Stadsteaterns styrelse. Ja. Du har haft många uppdrag inom kommunen tidigare. Och du har varit här i valstugan på Erfbergs plats lång tid i årets valrörelse. Hur har det gått? Ja, jag har varit här sedan vi öppnade och jag är här i stort sett varje dag. Det har gått bra. Det är alltid roligt att stå i valstugan. Det har jag gjort många gånger tidigare. Och det är, vi får mycket intressanta frågor. Det, jag tycker om den här kontakten med medborgarna. Ja, vad frågar de? Allt mellan himmel och jord kan man säga. Men mycket vård och omsorg. Hur går det med skolan? Jag är bekymrad. Vi har haft en hel del lärare som har kommit förbi och velat prata mer och få mer information om vår politik och sagt att det är tufft. Mm. En del sjukvårdspersonal som har kommit. Och naturligtvis har vi också mött de människor som är väldigt kritiska till samhällsutvecklingen. Som öppet säger att nej, jag tänker inte rösta på er utan jag tänker rösta på Sverigedemokraterna. Vad säger ni då? Ja, om de vill så frågar vi naturligtvis, kan du berätta mer? Liksom, vad är det som gör att du gör det här övervägandet? Liksom? Mm. Och då är det väldigt mycket den stora invandringen, asylflyktingar. Men inte minst, och det jag har märkt, och det jag har precis stått och pratat med medborgare om, den här alltså tiggarna på gatan som har vi haft flera stycken som har varit väldigt bekymrade över. Okay. Och vad tror du, hur mycket ger det att stå i valstuga jämfört med allt annat kampanjande ni är igång med? Oh, ursäkta. Ja. Alltså jag kan inte bedöma det. Men jag tror att alla möjligheter till möten med medborgare är bra. Och då ska jag säga definitivt inte bara en valrörelse, utan jag tror rent generellt att vi politiker ska vara ute och ha olika i olika forum och i olika sammanhang möta människor och diskutera sånt som berör människor i vardagen och i deras jobb och vad det nu kan vara. Möten med människor tycker jag är jättebra. Tack för samtalet.